Det finns inte en endast jävla fucking vin jag inte har en motherfucking Red Bull. Men här är min motherfucking trygghet. Hä? God morgon hörni och god fucking äckeljul. Ja, ska vi vara positiva? Kan jag sluta prata så, förlåt. Idag så är det den 24 december. Jag har för mig att det var något speciellt idag, men jag kommer inte ihåg. Idag så är det julafton och jag tänkte att jag ska vlogga och ha med er. Hej hörni. Läget, what's up? Ni som känner mig ganska väl vet att jag är inte en sån person som riktigt tycker om julen. Snarare sagt, jag hatar julen. Jag vet inte varför, jag tycker bara julen är jättejobbig. Jag har alltid hatat julen för att det har alltid varit alltså, social fobi, jag tycker inte om. Jag gillar mina motherfucking rutiner. Jag har autism, jag behöver mina rutiner. Jag hatar när saker inte blir som de brukar vara. Men idag så är det julafton och vi ska försöka tänka positivt. Vet ni, jag har tänkt hela veckan att jag ska försöka hålla uppe mitt fucking humör och vara trevlig och hantera den här dagen. Alla andra jular så brukar jag typ flippa och bli jättearg och så. Så I'm gonna do my best today. God jul Kenzo! What's up dude? Catfight! Yeah! Idag i alla fall, ni får hänga med mig och se hur en julafton ser ut för mig. Kollar man på andra sådana här videos och säger ah, nu ska vi äta middag med släkten som kommer, nu ska han jakta mig, ja. Jag ska göra naglar på min syrra. Nej men idag så ska jag, mamma och min syster, vi ska åka till kontoret! Oj, fan, jag bara kom på hur mycket jag hatar mig själv och var tvungen att göra någonting åt det. Vi ska åka till kontoret helt enkelt, jag ska göra naglar på min syster. Ja, det var det då. Då så ska vi fira jul! Jippidippidoo! Klockan är 11:30 just nu. Klockan är vet, jag är aldrig nöjd med vad fan jag än säger. Mamma kommer snart och så ska vi bara övningsköra en liten sväng. Typ köpa kaffe. Om espresso och så öppet. Vet ni att jag fortfarande, varför sitter jag här? Vad är fan är det här för jävla vlogg? Åh, oh, det är skitroligt. Det är liksom minusgrader ut och vinter och jag köper fan fortfarande iskaffe. För att jag började köpa massa iskaffe på espresso i somras. Alltså jag gillar mina rutiner. Så att jag går fortfarande och köper en fucking iskaffe när det är fan minusgrader ute. Men vet ni vad? Det kommer jag fortsätta med. Vet du vad? Vi bara tar en timme i taget och så gör vi det här. Vill ni se min juloutfit? Tada! Oui! De här jeansen är jättekatthåriga dock. Inte så jävla kul va? Så, Christmas. Just det, vi ska kanske, eller jag antar det. Jag hade glömt bort det och så sa min syster igår att men vi ska gå ut och äta. Jag bara, just det, fuck. Det hade jag tydligen gått med på en dag när jag var på bra humör. Jag hatar att gå ut. Alltså varför är jag så negativ med allt? Men alltså jag hatar allt. Jag vill bara vara hemma i min lägenhet. Jag gillar ingenting annat. Men vi ska nog då gå och äta på någon jävla restauranggrej. För att det är så jävla härligt där att sitta där med massa jävla människor instängt och massa ljud och folk. Och det är ju helt jävla fantastiskt. Jag fattar inte varför folk gör det frivilligt. Eller så är det bara mig det fel på. Vi ska nog också göra någon sån här jävla julklappslek. Alltså gud vad jag var såhär, det bubblar typ hela mig när allt såhär. Julklappslek, vem fan, usch, whatever. Så att jag har i alla fall handlat massa paket här som jag ska ta med mig också. De står där uppe för att mina katter fan attackerar paketen annars. Vill ni veta vad jag har köpt? Jag har köpt en limpa cig. Och det är bara jag som röker av mamma och Jossan. Så att uppenbarligen vem som är får den så kommer jag säkert få den. Sen så har jag slått in en flaska bubbel ifall det är så att vi är i lokalen och mamma inte har någon alkohol där så har jag med mig någon. Vad har jag mer köpt för roligt? Jag har köpt någon parfym. Jag har köpt en fucking, alltså den här vill jag ha så fucking gärna själv. Men jag har köpt en neonlampa, ni vet hur mycket jag älskar neonlampor. Så jag har köpt en neonlampa där det står motherfucking fuck off. Vad coolt. Vad har jag köpt mer? Jag har köpt en vape. Jag vet fan vad jag köpt. Skitsamma, det blir nice. Katterna, alltså vet ni vad hemskt, men jag har inte köpt några presenter till mina katter. Alltså några julklappar till mina katter. Men de får lite senare, de får julklappar hela tiden, de får fan vara nöjda. Ja, julafton. Min favoritdag på hela året. Det här är den värsta tiden på året tycker jag. Jul och nyår, jag hatar det. Jag har mått skit de senaste dagarna. Jag bara, vad fan är det med mig? Min puls är typ skithög och jag bara känner mig så stressad allt, jag bara hatar allt och så kommer jag bara, fan det är jul och nyår, fan det har vi det. Nu så är mamma snart här. Jag går alltid när någon ska komma hem till mig så går jag alltid så här 5 minuter innan för att ta en cig. Kan ni anteckna? Tack, tack. Snälla säg jag är inte den enda som har Converse fast det är liksom snö och vinter. Det spelar väl ingen jävla roll eller? Du, hur ska detta gå? Har du inte solglasögon på dig? För det första sminket då. Med risk för våra liv? Ja. Vad är viktigast? Sminket. Dålig parkering. Vad sa du? När jag parkerar och jag frågar, är det bra så liksom? Och du säger att jag är inne för sträckning eller liksom. Då vet man att man har gjort det dåligt. Typ. Ja, du är inne för det i alla fall ja. Men jag sa faktiskt inte i alla fall. Jag sa att du är inne för sträckan. Ja okej. Okay. Ska köpa kaffe, iskaffe. Kan du inte säga något varmt idag när det är 4 minus ute? Nej. Det verkar jättekallt. Ja. Hur är det nu? Man behöver ingen p-skiva här, eller hur är det? Väntar du på att något roligt ska hända, eller varför fortsätter du filma?
själva frågan. Jag fick inget lock, de var slut. Det lät så konstigt när de alla så här, en kaffe, en latte och sen så här, en iskaffe. Det var visst som att de var min, för det är ingen jävla psykopat annan som beställer en jävla iskaffe nu. Nej, det gäller att hålla sig till rutinen med en iskaffe om dagen. Ja, men jag springer. Nu måste jag åka hem och byta tröja ju. Då kan du lika väl använda solglasögon också, för då kan du sminka om det lite med. Gå och häll ut lite där i rännstenen. Utan nedanför trottoarkanten. Åh fan, en jävla rännsten. Nedanför trottoarkanten. Sen så måste man slänga fimpen i papperskorgen, annars kan man få böter. Brukar du slänga fimpar i papperskorgen? Ja. När det finns en? Ja. Annars bra. Har jag en bärbar askkopp jag fick av dig. Så. Du har ju frysit fast. Och så har du diesel. Står det diesel på bilen där? Vad står det innanför här? E5. Är det bensin? Jag visste det. Den. Titta vad duktig du är. Kolla det tankar. Vad är det du sitter och tänker på? Vart hem ligger. Nu jävla har jag min chans. Jävla. Oj, vilken halka vi fick där. Det är ganska roligt ju. Ja. Men vad fasken hände här då? Jävla kvaju. Kan vi inte gå och åka till Älta då? Jo, jag tänker också där att vi tar en avfart, den första avfarten vi hittar. Nu är vi inte där så. Man får inte filma olyckor. Nej men mamma, nu kommer jag ju bli nya sån här. Men här känner du väl igen det? Har du kört så många gånger? Oj, vi är vid Donken. Har du kört så många gånger? Nu ska vi ner i Södra länken. Exakt vad tycker du om Södra länken? Det är värsta trafikstället i Stockholm tycker jag. Så jag brukar tuba göra. Eftersom att det är trafikkameror så gör hon så. Här är det här jobbet. Kolla liksom. Fyra filer och folk kommer överallt och upplärdar. Det kommer ju verkligen jättemycket folk överallt. Ja, men idag var det ganska lugnt för det är ju. Nu är jag hemma och jag ska byta tröja. Mm. Men, vloggar du det också? Men gör du också det? Va? Nej, vad fort! Jag tror att det var tomten som kom med paket, men det är du som kom med paket. Ja, det här är till Milly då. Undrar vad det här är? Det kan man absolut inte lista ut. Ja, har du kunnat släppa den? Vad är du, Jossan, där inne? Vi väntar på mat. Fodora. Vilket julbord! Vilket paket det är i alla fall. Ja. Vem ska alla de här? Ja, det är då bara vi tre. Hej. Hej. Nu ser vi på att fixa Jossans fransar. Som ni ser. Ja, man gör julnaglar. Röda. Röda naglar idag. Det är jätteviktigt att man måste ha röda naglar på jul. Det vet väl alla. Jag har kalanka börjat, ja. Mm. Ja, det är jättetråkigt är det. Thank you. Yeah. Sådär då. Yeah! Nice. Woo! Grab, grab! Är du klara? Så fint, gumman. Du tog inte det som var glittrat, va? Nej. Nej. Rött bara. Nu så är klockan 4:10. Mamma somnar ett kalle. Så att nu ska vi då göra julklappsgrej. Ja, man ska ta ett paket och öppna sen. Först får alla gå och välja paket tills paketen är slut under granen. Och sen går vi 2 varv när vi får ta varandras paket. Och sen så går vi 2 varv när vi har öppnat. När vi får ta när vi vet vad det är. Och sen så kan vi byta efter det. Det kan vara vissa saker som jag vill ha, kan vi byta den mot den. Och så kan det vara vissa saker som det helt enkelt bara är jag som vill ha. Som man då får ge till mig. Kolla, jag har liksom matchat lite här. Men nu undrar jag, var det vi skulle äta och när var det vi skulle äta? Vi ska äta 5:00 på Michelangelo. I Jämna stan. Så att vi börjar här och sen får vi väl avbryta och så får vi åka tillbaka. Då går jag till paket. Hon har ju så svårt att bestämma sig varför det här kommer att ta tid. Ja. Är det min tur nu? Ja. Jag har spanat in. Va? Jag tänkte ta den först. Ja. Ja. Ska man ta sitt eget här? Nej. Jag vet ganska exakt vad det här är redan faktiskt. Men jag känner att jag är lite röksugen så jag tar den. Okej. Okay. Milly vill välja. Vilken Milly vill du välja? Vilken vill du ha? De är bra alla roliga. Då vill jag ha... Oj! Det märkliga är att i det jättestora så är det något jättelitet. Det blir inte avtröja. Nej. Vad är det här? Fucking Victoria's Secret.
då tar jag den här rituals. Är det ens jämnt? Det verkar så. Vi tar tre varv. Jossan, du börjar sno. Okej. Då vill jag sno den. Ta flaskan. Så nu är det då dags att öppna alla paketen. Okej. Mm. Nu är det jag som öppnar den här stora. Nej, nu behöver jag ha! Oj! Är den så liten? En airfryer! Wow. Fight! Jävling då! Då öppnar jag väl den här. Oj! Oj, vad fin! Coolt! En t-shirt, vad fin! Och en drinkkortlek, den kan jag verkligen ha kul med. Och den vill jag ha. Den vill jag ha. Gud vad kul. Wow, en neonlampa. Som vill du fuck off. Oh wow, den vill jag ha. Gud vad trevligt. Oh shit, vilken massa delikater. Vad är det din? Är det det också? Är det riktiga? Är det? Fan. Jag vet inte, du kanske lackar till dem. Åh, trevligt, tre stycken. Fan vad nice. Och de är veganska eller? Ja, de är det. Fan vad gött. Åh, oh, en parfym från Sara. Wow, wow, gott. Tänker att det här har vi två paket som är exakt lika stora. Från mig och vem är den andra ifrån? Mig. Ja. Jag kan absolut inte komma på vad det är för någonting. Oj, en limpa cigg. Det har jag lärt mig nu, varje födelsedag och jul så är det ett paket i den här storleken exakt lika stor skillnad. Vad det här kan vara. Ja, men oj! Men hade du köpt det till dig själv? Ja, du fattar inte det. Nej. Jag har i alla fall cigg så det räcker året ut i alla fall. Ha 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 ha! Oj då, gud vad du har plockat på dig. Ja. Ja, känns så kul. Mm, 20 paket. Åh, oh, vad fint! Det är en cigarett. Ja. Kolla, Milly fick en cigarett. Jag gissar att ingen kommer snod den här, så jag ger den tänderna på en gång. Har du med? Åh, oh, du började röka, Milly. Åh, tack. Så fint. Jag tänker att... Jag får du mycket bättre ljus på din kamera än vad jag har? För att jag är bättre än dig. Oj, vad är det här för mysigt då? Nämen, oh my god! Eller hur? Oj. Eller hur? Jävlar vad skön. Ja, oh, jag vet. Om jag var på med det med mina katter så ser jag ju ut. Ja, oh, exakt. Nu så är det klockan 16:30 och vi ska ju vara på den där jävla restaurangen klockan 17:00. Så att vi kommer fortsätta öppna och sånt sen. God jul, säger. Och alla god jul. Det går alltid så här fort varenda gång jag vloggar och vi äter så är det så här, en kvart eller en halvtimme senare så går vi därifrån. Men om vi inte hade fått pizzan så jäkla fort, jag menar vi fick den på typ 7 minuter. Ja, så att alltså typ 20 minuter senare så var vi klara och så gick vi. Jag fattar inte, folk som sitter på restauranger i 3 fucking timmar, det är så fucking jobbigt, det är tråkigt. Det är människor, det är folk som pratar och jag fan som har pratat om så här ointressanta ämnen som ingen jävla bryr sig om. Så att man, det är bäst att bara fan gå därifrån. Tack för mig. Så att nu ska vi dra tillbaka till kontoret och fortsätta öppna våra jävla julklappsjävlar. Vilken fin cigarett du har. Har du börjat röka, Milly? Då så är vi tillbaka i lokalen. Klockan är 17:50. Och så ska vi fortsätta och öppna och sånt. Då så, ja, det stora då. Stora med lilla, eller vad det var mamma sa. Vad fan är det här? Okej, nu fattar jag vad du menar med det stora med det lilla. Är det en ball? Är det en ball? Har du köpt den, mamma? Ja. Ska man sitta på den? Ja, vad är det till mina katter, du? Eller? Jag tänkte att du kommer liksom, dina katter kan tycka det är skitkul att sitta på den. Ja, det hade de nog tyckt faktiskt. Ja. Det var bra. Kör vi den här. Vad i... Vänta lite nu, vad är det här? Det är The Pink Stuff, den bästa rengöringen som finns och så en rengöringsport. Ja, det är det! Jag kan säga så att det är någonting för Fidde, hon som älskar att städa. Ja. Aqua d'Aqua. Ja! Ja, det är från mig! Det är ett spel! Jag vet, så har jag spelat typ med barn i skolan. Jag tänkte att du, Fidde, du och jag kan sitta hemma och spela det! Var inte det jättekul? Fotmasker? Nej, men vad fint.
kommer det sig att du ska alltid filma exakt samtidigt som mig och sånt? Oj, för att du inspirerar mig. Nu så har vi i alla fall då öppnat klart. Och ja, då är dagen över nu då. Så man kan åka hem nu. Eller hur, får man åka hem? Ja. Mamma, varsågod. Kommer den? Tjena hörni, nu så är klockan 7:15 och jag har precis kommit hem, matat mina katter och jag står med på att jag har skit på min fucking lins. Ser du snart? Nu så ska jag ta en Alvedon. Okej, okay. Who gives a shit? Exakt, ingen. Jag har sån jävla huvudvärk, men... Så nu så ska jag gå och supa. Jag tänkte bara gå bort till Jossan för att vi bor ju fan grannar. Och supa bort resten av den här fucking äckliga dagen som ger mig så fucking... Alltså, nu har jag ändå hållit mig ganska bra idag. Men det är inte bara julafton jag hatar själva grejen, allt. Det är bara, jag har sån ångest på julafton. För jag vet inte varför, det är som att jag får massa flashbacks av minnen från mitt liv. Men så försöker jag påminna mig själv att, men jag är inte där idag. Jag är inte där idag, utan nu för tiden så har jag min lägenhet. Jag och mina katter. Det här livet är bra. Men så kommer det typ så alltid så här jobbiga känslor från förut. Och de kommer alltid typ tillbaka på julafton. Life sucks! Jag tänkte att jag kunde visa er vad jag fick med mig hem från vårat lilla julklappsspel. Men sen så kom jag på att jag orkar inte. Skärp dig nu Johan, förlåt, jag har varit negativ hela dagen idag. Jag måste sluta, men vet ni vad, jag har ingen jävla lust att visa er vad jag har. Jippidippidoo! Här förresten hörni, kolla, jag har tagit bort massa saker på min vägg och så satt jag upp massa väggtexter och shit. Skitfult. Älskar det. Åh, mina katter! Du och du. Alltså jag blir så glad när jag tänker på dem att det är här jag är nu i livet. Jag har mina katter i mina... Alltså, ni vet, jag brukar börja gråta när jag tänker på hur mycket jag älskar mina katter. Att liksom de här små varelserna ger mig så jävla mycket kärlek. Och de kräver exakt ingenting i gengäld. Hörrni, ni är bäst. Jag har en sak till er här i katter som jag tror att ni kommer gilla. Här hörrni, kolla. Den här blåser ut... vattenången, ni kommer tycka det är jättespännande. Ska vi testa? Alltså då hade jag någon jävla fucked up inställning på min jävla mic fucking jävel. Jag älskar, vill bara säga det. Kom katterna! Kolla katter! Jättekul ju. Ja. Roligt. Jättekul. Nej, det tyckte inte du. Du tyckte det var kul. Kom Titti! Ja. Så att man kommer in hit så avna fan redan höll typ glas och allt ju. Står hon och spelar fan TikTok. Alltså hade du väntat länge eller? Nej, inte så. För du vet, jag satt typ i min lägenhet och bara chillade. Jag bara väntade på att du typ skulle höra av dig eller något. Nej, gjorde du? Ja. Jag väntade på att du skulle höra av dig. Nu hörni så ska vi spela. Vem där? Jag heter Laura. Okay. Vilken tror du? Lukas. Nu så ska vi då gissa vilken den andra har. Precis. Good fucking luck, motherfucker! Lycka till! Okej, vem börjar? Oj. Hallå, ska vi testa muskotnöt? Ja! Du också velat göra det? Jag ska gå och köpa den nu. Fast jag har hört att folk får såhär jättejobbigt. Problem och sånt med det. Ja, vi skippar det. Vi ska göra lite. Nej, man ska ju säga såhär ja och nej frågor. Har din figur... Okej, okay, just det. Din figur glasögon liksom. Okay. Har Laura brunt hår? Ja. Hur länge ska vi spela med? Jag skojar, vi är inte korkade. Nu kör vi för fan på riktigt, okej. Dra ett kort. Vad besviken du är. Nu ska vi se vad jag får. Har du blivit klart nu? Nej! Så, där har vi han. Oj, jag tror inte, jag vet inte ens om min. Du måste byta! Okej, ja. Vänta här. Bort, kolla inte. Nej men är det jag var skämt. Jag fick samma jag hade innan, jag var Laura. Laura! Så. Oj, nej, kolla inte. Selma ramla. Följde ni Laura? Det var hon som fick upp innan. Hon är bra. Men nu följde du ner. Nej, ja just det, det är min kille. Ja, men hallå, skulle du inte fälla ner alla de som är tjejer? Just det, förlåt, jag tyckte det är precis, hur ska man hålla koll på allting tänkte jag. Vänta! Hur vet man om alla är killar eller tjejer? Men hur vet jag inte vad de man ser sig själva som ju? Är det någon tjej? Jag skulle gissa på att identifiera sig som killar. Ja, det var roligt sen när vi har spelat klart och man har en kvar och bara, är det här den? Och så är det fel.
Mille, du ska trängas där. Har du också en som ser ut som Pontus Rasmusson? Åh, oh, nej! Fan, hon skitlig. Du har det här, okej. Har din hår? Nej. Inget på huvudet alltså. Inget hår på huvudet. Vänta, va? Okej. Kan det vara Anton? Ja. Oj, men gud. Är det Niklas? Nej. Har din blått hår? Nej. Vad är det bara Niklas kvar? Va? Nej! Jag måste råka fälla med någon som... Du faller igen nu. Då måste det vara Patrik. Ja, det är Patrik! Ja, hur fan lyckades jag lista ut det? Mm. Jag är ju jätteduktig. Du lyckades ju inte lista ut det. Nej. Tobias? Ja? David? Nej. Tobias, ja. Men Gustav. Men va? Det var Gustav jag menade. Varför tror du att han hette David? Vad hette min? Nej men gud. Jag hade ju följt ner David. Det var du såg ju. Det var han jag hade. Ja, oh, okej, okay, då blev det lika då. Jag tänkte Gustav. Ja, det blev det lika. Ja, och då blev det lika. Yeah. Förlåt. Varför tror du att han hette David? Jag är full. Ja, men. Åh, vad gott att ha. Visst. Vi gör det. Vi går till McDonald's. Och det ska se om det går att beställa bara. Jättesugen på McDonald's. Varför måste jag gå till McDonald's? Så gott. Jag måste kolla. Snälla, någon måste jag. Alltså jag annars går jag dit. Det finns. Ja, vi beställer nu. Eller hur? Yes. Okej, vad vill du ha? Jag vill ha en nutslustan. Har du sett vilken min gubbe är? Har du sett vilken min? Nej. Men jag fixar det. Beställ då bara! Nu är det jul. Josefino. Kolla, Josefino, vad de har döpt dig till. Josefino. Josefino också. Jaha! Herre, är det så? Du vet inte Johanna O. Ganska bockig. Spindlar ju sen. Det var allt för den här videon. Ta hand om er. Vi syns nästa gång. Puss och kram, hejdå.